och jag skulle kunna ta mysiga promenader vid Limhamnssilon. Om vi bara fick vara tillsammans. Gör det ju! Va? Vad gör du? Va? Ja. Stav du där och blusar dig? Va? Ja. Det kan du inte göra. Nej. Gör det. Det finns två sätt man kan leva sitt liv. Ja. Nej, nej, blus och det andra är rock. Okej. Är man blus, va? Så är man så här. Min bröd, du levde mig, morde. Vad tror du? Är man rock, va? Så är man så här. Min bröd, du levde mig, morde. Jeg tror det. Men nu er jeg i den luft, og jeg har hittet den nød. Ja. Hæ? Ja. Jeg fatter.